Jag heter Mats Sund. Jag är Sara Karjalainen. Jag är då som fotograf och klipp. Och jag har varit filmfotograf i filmen Sex Shop. Nej, gör inte. För vatten och el och kamera och dyr. Ja. Ja, men inte här ju nog. Om du vänder dig lite hit. Den största utmaningen med det här projektet har varit att jag har filmat det enbart med fri hand som gör det ganska fysiskt ut. Största utmaningarna har varit tidspress när vi har filmat. I en sexshop så kan man inte filma så länge. Verkligen inte när det är kunder där. Ja, något annat. Herregud. Men jag har fått så lätt att jag har klippt hela dagen. Ja. Alltså min feeling så är det här projektet varit ganska bra, att det här är liksom första gången liksom alla linjerna i mediekultur jobbar tillsammans. Alla medier gör marknadsföring och liksom vi gör de här projekten och det finns liksom kommunicerande med varandra. Så att det här liksom, jag tycker det här är jättebra för alla får en bra erfarenhet och bra människa.